Waren. Ja, shop de goodies in day. Until day, until May. Ha, was je goed? Wat? Nee, goodies. Precies, dat zijn niet de goodies. Dat waren goodies. Dat waren niet aan, de store niet hutter. Niet hutter? Ja, shop de vrouw, ik had de haar goodies. Maar dat is ju een bil på hund. Vem är hund? Det här är godis! Det här är ny... Inte vem är hund, det är ju hundbild på godis. Är det godis? Det här är godis, ja. Stor skiten, nyheter, nyheter. Jag köpte en till dig, en till mig. Vadå skiten? Vi ska smaka den här, den är mycket god. Nej, det där är inte god, det är ju en bild på en hund. Varför ska det vara bild? Vem är hund? Det här är godis, och om jag pratade med dem... Inte vem är hund, det är ju hundbild på godiset. Det är godis. Nej, alltså du vet inte vad du håller på med. Det är bra att du sa till mig. Du vet, det är alltid de ritar för barn och barn blir glada nej, när de äter godis. Absolut inte. Det där är hundmat. Vem är hundmat? Det här är godis. Stor godis. Godis. Jag köpte den här ny godis från Ica. Ikea sa att du ja, men kan inte, ja, men du kan inte börja äta det där då. Du vill inte? Hej, ta det. En till dig, en till mig. Alltså du galen, det där är hundmat. Men du kan ju Allah, börja Allah. Prova. Allah. Det här är godis, stor godis. Nej. Ja, men prova du, börja du så kommer jag. Kommer du? Ja, okej, jag ska göra lite grejer. Jag börjar, hej då.